En poäng. Vi ville ha tre och var värda tre. Men det blev en och det var en stark karaktär som vi visade idag igen då. När vi har trasslat till det lite grann för oss. Att göra mål så sent i matchen. Så att, strålande karaktär åt grabbarna. Jag är inte förvånad. Men jag är glad att de får visa vilket starkt gäng det är. Så vi tar det. Tack. Nej, det är tredje matchen i rad som vi får ett tidigt baklängesmål och det är inte bra. Det sätter oss i en situation som inte är bra och det blir att jaga. Tappat lite självförtroende kanske i det läget. Det känns ändå, vi har mycket boll men vi skapar inte så mycket utan de stänger ytorna ganska bra för oss och vi har inte tillräckligt bra med bolltempo och för att slå ut deras lagdelar då. Och det var det jag var missnöjd med, just vårt bolltempo och passningsspel. Som borde ha varit lite kvickare, lite snabbare, då tror jag att vi hade kunnat såra dem ännu mera. Får en bra start i andra halvlek, exakt som vi hade önskat oss då. 1-1 där och sen öppnade upp sig lite grann. De är ju tvungna att gå framåt Örebro. Och det visste vi att de skulle göra då. Och vi har några fina, jättefina kontringslägen då. Som vi bör kunna förvalta lite bättre. Gör inte det alltid bra. Men sen får vi ju 2-1 målet och sen känns det ändå som att vi har ganska bra kontroll på händelserna. Även om Örebro trycker på oerhört mycket med mycket folk och vi försvarar och det skapas inte så mycket målchanser. Vi försvarar oss på ett ganska bra sätt och de har väl nått läge precis innan målet där. Sen är det inte så mycket mera och ännu mera kontringsmöjligheter och omställningslägen för oss som vi inte riktigt utnyttjar på ett bra sätt. Det är några offside, det är några nästan lägen men vi borde ha gjort det mycket bättre och kunna döda den här matchen tidigare. När man bara leder med ett mål och då är det alltid farligt. Det kan alltid hända någonting. Men det som är avgörande för den här, det är när Admir skjuter där. Kan det vara en minut kvar, jag vet inte. Max kan ta ner bollen, gå ner mot hörnflaggan och hålla i bollen. Då är den minuten död och jag tror att vi hade vunnit. Eller jag är övertygad om att vi hade vunnit. Det är surt att vi tappar de här två poängen. Ja, jag kan inte bara säga att jag är besviken på att vi tappar dem så här i slutsekunden när vi kunde och hade bollen och kunde hållit i bollen de där sekunderna och då hade matchen varit slut så att det var ett dumt beslut där av oss som leder till ett baklängesmål i slutminuten. 1-2-2, det är en poäng. Det är surt, vi ville också ha 3 poäng såklart och vi hade de 3 poängen. Ett dåligt beslut gör att vi tappar de här. Så. Ja, han vet nog om det, ja. Och det var inte bara det läget, det fanns flera lägen där vi kunde ha tagit i bollen. Jag skyller inte på en enskild spelare, men i det här läget så är det faktiskt ett dumt beslut när det bara max en minut kvar av matchen. Och hade han hållit i den och vi kanske kunde ha lyft upp lite hjälp till honom, då hade vi kunnat hålla i den ännu bättre. För de var ju uppe med allt folk. Man får inte ta sådana dumma beslut, så är det. Ursäkta frågan nu, men när du berättar för oss så är risk att vi skriver det här. Varför säger du inte till honom bara håller i någon gruppen? Vad är du ute efter då? Nej, jag undrar bara om det... Det är inget, alla får höra. Om man gör misstag så är det inga problem. Det är tungt för honom, att bära det. Om det är tungt för honom, ja, då man måste lära sig sånt här. Det är så. Det gäller för oss alla. Som tränare så kan jag också säga vissa grejer som man gör fel, då får man ta det. Så är det. Och det var ett beslut som inte, eftersom vi har hamnat i de här situationerna tidigare under säsongen och där vi har släppt in något mål eller om det var ett par mål i slutsekunderna. Vi har gått igenom och pratat om de här bitarna. Är det så kort tid så är det bara hålla i bollen. Vi behöver inte göra trean. Vad Crespo har ett läge 30 sekunder innan han kvitterar egentligen. Ja. Är det slarv av er eller är det Bro som gör det bra att han har två lägen sista minuten? Man kan inte säga att det är slarv av oss och man kan inte säga att det är dåligt av Örebro. De gör ju självklart bra men när man har 20 man kring straffområdet och det är kamp om bollarna så kan det hända situationer och det var sådana situationer. Det är Dinko som egentligen, tror jag nu vet jag inte, men jag tror att det är Dinko som försöker nå bollen. Det blir en skarv och Crespo kommer på det. Så det är situationer som händer när man trycker på så mycket och chansar.
Per-Ola, hur ser du på ert agerande på kvitteringen där direkt i början på andra halvlek? Tycker du att liksom laget reagerade på det? Ja, vi hade ingen riktigt bra period där, så vi kände att vi ville förändra lite grann. Vi hade bra grepp om första halvlek. Jag ser på pappret här att vi skapar mer avslut och mer skott på mål och så. Men ja, en liten period där i början av andra halvlek så kände jag att jag ville förändra lite grann på vårt mittfält framförallt. Och då tar vi in William och vi tar in Tobias för att kunna få lite bättre kläm på det. Två spelare som har rätt så bra. Bra tekniska färdigheter och bra passningsspel och bör kunna styra matchen åt oss. Och det var väl det vi var ute efter, men sen då blev det 2-1 i dem. Och ja, så fick vi ju jaga på slutet. Och de här situationerna ni pratar om, det är exakt det vi är ute efter i vårt spel här. Så att, för mig var det precis som jag ville se det. Jag hade ju föredragit att vi hade haft ledningen in i den perioden såklart. Men nu var det så, och då får vi göra vad vi kan. Det var 3 poäng som blev till 0 och sen till 1. Hur ser du på tabelläget här nu? Ja. Det är långt upp fortfarande. Ja, men det var ju länge sedan förra veckan så att det är ju ingenting att bäla om. Utan vi jobbar vidare. Där är 7 matcher kvar. Vi har Norrköping hemma på onsdag. Och det hoppas jag att folket kommer att stötta oss på Bern Arena. För att vi sluter oss samman och gör allt vad vi kan hela vägen ut. Så att, det är det enda man kan göra. Vissa lag som ligger i läget där ni gör nu börjar lägga ut en plan här. Titta här, tar vi 18 poäng kommer det räcka för de andra lagen kommer att spela så här. Nu tänker du på en journalist istället för en fotbollstränare, tror jag. Men det går inte att hålla på med det. Det finns ju folk som håller på det. Viset. Men ja, nej, för min del är det ingenting. Jag vet vilka vi ska möta. Jag vet hur tabellen ser ut, men jag lägger ingen energi på det och försöker räkna ut 1 poäng här eller 2 och 3 poäng där och så vidare. Så. Utan vi håller oss till det vi kan påverka och fokusera på. Och det är våra förberedelser inför match och det vi gör matchdagen och själva matchen. Så att vi lägger krutet på det. Sen är det kul med spekulationer i sig. Precis. För du är Örebro klarare. Det är ointressant vad jag tror, helt ärligt. Vivo, hur ser du på era baklängesmål idag? Vad borde ni ha gjort annorlunda? Ja, det första, precis i början där på andra halvlek är jag inte riktigt nöjd med när det går så snabbt. Det är ju få tränare som tycker att liksom så va. Han utnyttjar sin storlek väldigt bra, Dinkola. Och förutom att vara stor och svår att ha att göra med så har han faktiskt bra teknik och det får han visa i det här momentet. Så att det är en duktig spelare som inte får tag i det. Så att det är en stark prestation av honom. Andra målet har jag inte riktigt klart för mig, men jag uppfattar det som att vi lite grann halkar nere i hörnan där också och får inte riktigt gjort det vi ska göra när vi är runt själva bollen. Och när vi är borta där så blir det nästan 3-1, 3-2 läge längre in i straffområdet. Och så. Men det jag fastnade för var vad som hände precis när de kom loss med bollen där nere i hörnan. Jag är inte riktigt klar över det, men det kändes som att någon halkade eller något liknande. Så det var ju surt, men än en gång får vi visa vilken moral det finns i gänget. Och det är värmer och det är en av de sakerna som gör att vi tror på detta hela vägen. Absolut. Sista bytet är att du sätter in Viktorsson istället för till exempel Yashin. Ja, det var ju inte mycket yta att spela på och vi ville inte spela heller för att vi hade gett denna matchen en möjlighet att vi skulle spela fotboll på ett bra sätt, men på slutet så ville vi bara trycka in och då ville vi upp 2 starka huvudspelare istället för att nöja oss med Ilja, så sätter vi upp Mange Viktorsson också, eller Wikström också, och då kommer Viktorsson in där bak och då får han väl stå själv mer eller mindre. Jag tror Bamba i något tillfälle kände någon viss typ av lojalitet och ville vara back också, va? Men jag hade nöjt mig med Viktorsson i och för sig för att vi skulle kunna ragga upp de här situationerna som dök upp, så att det var alla ÖSK var beredda att göra vad som krävs och det är jag också, och detta var vad som krävdes idag och då gör vi det. Och den förändringen tror du som ledde till att Kretsman fick läget där? Ja, men absolut. Visst var det det. Det är inget snack om saken. Utan det blir svåra situationer för dem att hantera och plötsligt så ramlar det ner en boll och då är vi där och hugger. Okej, jag avslutar.